Och kolla nacken. Ja då. Ja, det är bra att du känner det, Anita. Det är perfekt. Och så mata på lite fram. Känn att hon är framför skänken hela tiden. Och så bara fattar du galopp i trav. Det tror jag knappt att jag har sett idag. Ja då. Jag är lite stel i min rygg. Ja. Ja, det gör hon säkert. Och så korrigerar du nu. In med fronten och ut med baken. Korrigera där nu. Ja, korrigera. Lite till. Där någonstans, ja. Och så rider du fram genom det. Och så ska vi kolla nu om du lyckas hålla det kvar. Ja, kolla. Där, ja!